Det där kommer att gå på Petterssons grund. Det här är livet, gumman. Där gick hon på. Jävlar! Ja, det var den femte det. Och vi har bara kommit till midsommar. Det är de där de kommer att gå på. Du måste märka ut den här grynnan. Märka ut? Vad fan, varför? Det finns ju sjökorn. Det här ska du för fan inte ligga någon grinna.